Ja, välkomna till Transat för Fringe och evenemanget om med nationella svenska poeter som kommer läsa. Och varje poet kommer läsa cirka 15 minuter. Och vi startar med 4 poeter först och sen blir det en 10 minuters paus och sen blir det 3 poeter till. Så, jag tänkte börja med Peter Nyberg. Peter Nyberg, född 74, kommer från Skogstorp och bor i Norra Hammar. Har gett ut 10 böcker inom genren poesi, essäistik samt 6 översättningar från engelska till svenska. Främst av walesiska och irländska poeker. Mellan 2009 och 2019 grundarna och drev tidskriften Populär poesi. Till vardags arbetar på Jönköpings högskola som lärare i kreativt skrivande. Under att vi frins släpper han... Men han är inblandad i Dominic Williams översättning. Det var ett väl positivt där. Så kommer bli en bok i senare i år som heter En galen man på tåg. Men han har varit med och släppt författare i Zoomenbygd förra lördagen, del 3. Välkommen upp, Peter. Så, det här blev bra. Jag ska läsa 5 stycken dikter. 3 dikter om fiske, en om tomater och en om ensamhet. De 3 första hänger ihop och alla 5 kommer att publiceras framåt nästa år i en bok som heter Ett inligt sätt att förintas. Ibland flöt gäddskallar i land bredvid bryggan. Urgröpta och slipade låg de vita i handen. Somliga så sköra att enda sand återstod sedan de gungats mot insjöstenarna. Tandraderna var vinklade ner mot svalget. Och ögonhålorna låg runda och släta mot fingertopparna. Det vita var modellerat i ursprunget och berättade om ett ålderdomligt ursinne. Inbäddat i skallarna fanns något som existerade innan människan, innan landmassorna. Ett vitt stoff som förtätades till dimma över vassen. Vattnet formar min kropp till ett U. Alger och förruttnelse, partiklar svävar i grönskan under ytan. Från håret rinner sjövatten ner för ansiktet när jag tar ett djupt andetag. Framför mig ligger en skog, en strand, en brygga. Linan går i en vid båge innan spegelytan bryts av skeddraget. Vågorna närmar sig båten med en orubblig långsamhet. Öarna är stilla. Skymningsmörkret rör sig ut över vattnet. Från solen lösgör sig insekterna och vaggar genom luften mot fiskarna under dörken. Solsvedan i nacken när jag lägger mig för natten. Utanför nätfönstren hörs myggens röster. De gamla täckena, de gamla kuddarna i allt som luktar ålder. Inget fanns här först, sedan bestämde någon att något skulle finnas. Vi är små, tänker jag, medan ögonlocken stängs av grova fingrar. Vi är så små. I strömmarna runt Vävle gick röding i grusbäckarna. Vattnet isade och tryckte mot vardagbyxorna. Medan nylonlinorna ritades tecken i luften. Fisken stod vid ytorna med fenorna vita och ryckande. På deras kroppar fanns kartor och nycklar till något som brustit. Till något som inte var möjligt att förstå längre. Men som en gång hade kunnat tydas. Rödingarna vibrerade av mysterier. Men när knivspetsarna knäckte skallbenen upplöstes alla möjligheter att uttolka dem.
Efteråt grillades fångsten över en öppen eld. Filéerna slukades med smör medan fettet droppade från hakorna. Skymningen kom. Fiskeutrustningen bars upp mot bilarna medan insekterna stirrade runt de ännu levande kropparna. En del människor ska inte odla tomater. Det är för krävande att vara skapare och upprätthållare. Kråkvinkel och krypgrund svävar över hela hanteringen. Sättet de stryker med handen över bladen och andas klorofyll. Det blir sent om sommaren. Glöden är fortfarande het och växterna gulnar. Handavtrycken i mullen efter rensningen. En önskan om en ny cykel innan den gamla ändats. De ännu gröna tomaterna ligger envetet på brickorna i solen tills de ruttnar. Predestinationens plåga är att se det som måste förfaras gro. Jag förbereder ett liv som ensam. Mycket intresserar mig, men inte människor. Summan blir aldrig delarna. Nian var i själva verket en sexa, och det är mer irriterande än intressant. I huset finns en dörr som leder in i mörkret. Ibland öppnar jag en springa och hör rösterna långt borta. Ibland står jag utanför och lyssnar, men hör ingenting. I samma stund som jag förstod vad dörren egentligen ledde till började invänjningen. Jag står i den yrande snön på en gräsmatta i min ungdom. Och nu känner du stråna under fötterna viks och brister. Men fortsätter som om inget hänt. Tills inget hänt. Tack. Tack Peter. Nästa är Louise Halvardsson som är en flitig gäst här på Fringe-festivalen genom åren. Hon är aktuell med Kramabstinent som kommer i förut i år. Hon har rötterna i Nässjö men bor i Göteborg. Välkommen upp på scenen, Louise. Vad gör vinden när det inte blåser? Vad gör vinden? Vad gör vinden? Gömmer den sig bakom buskar eller söker skydd bakom stenar? Vad gör vinden? Vad gör vinden? Vad gör vinden när det inte blåser? Är den som jag, en feminist som inte alltid orkar öppna munnen. En feminist som ligger på soffan och slickar på choklad medan svälten kommer till kvinnan utanför Hemköp. Vad gör vinden? Vad gör vinden? Vad gör vinden när det inte
blåser, söker en skydd bakom buskar, gömmer sig bakom stenar. Eller lurar den bakom öppna dörrar i väntan på att blåsa sönder den goda stämningen. Tack så mycket och hej Tranås och hej alla andra där ute som tittar på sin dator, padda eller telefon. Hej på er också. Jag heter som sagt Louise Halvardsson. Jag är författare, poet, punkpoet och feminist och en hel massa andra saker. Och när jag började döstäda för några år sedan, kanske lite tidigt, jag fyller 40 nästa år, men någon gång måste man ju börja, så hittade jag mina gamla Barbie-dockor hemma hos mina föräldrar. Och så tänkte jag att amen, shit, det är ju helt sjukt hur de ser ut. Men så kom jag på att det var ändå ganska kul att leka med Barbie. Kära Barbie, det var inte ditt fel att jag blev ätstörd. Du kunde inte hjälpa hur du blivit skapt med stram, hårlös hud och fötter som ständigt stod på tå. Stackars dig! Du hade inte ens bröstvåtor och gick med på vad som helst. Byta namn, byta kläder. Ena dagen var du Skippers syster, andra dagen hennes älskare. Ibland Kens flickvän, ibland bara kompis. En gång reseledare, en annan gång rockstjärna. Kära Barbie, du var en suverän rollspelare i både höga och låga klackar. Kanske blev jag ätstörd när det blev töntigt att leka med dig. Tack! Jag är ju som sagt inte bara poet, jag är ju författare också. Och det här är min roman Punkpoet med svensk brytning. Och inte helt oväntat så är huvudpersonen poet. Så poeten talar ju också i boken. Det finns en del poetiska inslag. Jag undrar lite vad Tranås har för postnummer. Okej. 571 Nässjö, 573 Vetlanda, 575 Eksjö, 573. Men jag trodde det var Vetlanda, jag har blandat ihop det här. Men vi säger 573 Tranås, Vetlanda kanske är något annat. Jag jobbade en gång på postterminalen så att boken utspelar sig just i det här kapitlet i Nässjö innan huvudpersonen då tar sig till Brighton i England. Anyway, jag rabblade postnummer i huvudet och drömde om postnummer på nätterna. Siffrorna jagade mig som skuggor. Sommarjobbet hade gått över i höstjobb och på terminalen stod jag och alla andra som inte lyckats fly Nässjö Rock City. Till och med Danny Demon hängde vid ett fack med freestylen i bakfickan och snäckor i öronen. Luften var dålig och jag fick miljoner finnar. Det var 6 veckor sedan jag skrev till Kims adress i London. Fortfarande inget svar. Marie hade flyttat till Stockholm.
Erika var kvar förstås, men hon umgicks bara med Josefin. Och jag hade raderat mitt Lunarstorm-konto för att slippa alla knättar. För ett par år sedan trodde folk att datorerna skulle gå under bara för att det blev ett nytt millennium. Det hade varit ganska skönt. Den här fredagen var det after work på Haddock i Nässjö. Och jag gick dit i brist på annat. Jonte kom fram till mig i baren. Varför gillar inte tjejer snus? Vad vet du om det? Jag blängde på honom och Jonte skruvade av locket på dosan, tog en påse mellan nyporna och bad mig öppna munnen. Det brann i tandköttet, men kicken var stark, starkare än en hel cigarett. För en sekund tappade jag balansen och stötte i Jontes axel. Han la armen om mig. Du måste ha den inne minst en kvart, sa han och log. Samma vänliga ögon bakom glasen. Han luktade öl och rakvatten. Jag ville inte ha tillbaka honom, men mina bröst ömmade efter händer. Ta en till. Jonte höll fram dosan och jag tog. Snus är knappast rohypnol, men yr blev jag efter min andra Göteborgs rapé. Utan apostrofen hade det varit våldtäktssnus, Göteborgs rape. Jag lämnade Haddock med Jontes hand på min rumpa. Återigen var jag i lägenheten mellan brandstationen och polisstationen. Han satte på London Calling. Vi tog av oss byxorna, la oss på varandra och körde tills han kom. Det blir bättre, sa han. Jag hade hört det förut, men visste inte om man pratade om sexet eller snuset. När jag kom hem låg det ett brev på mitt skrivbord med engelska drottningen på frimärket. Jag sprättade upp kuvertet med en kniv. Det stod att livets skola är hård, att London är ännu hårdare, men att jag var välkommen till Brighton. Det var dit Kim hade flyttat. Hon bodde i kollektiv och jobbade i en bokhandel. Mycket mer än så fick jag inte veta. Men det var tillräckligt för att jag skulle boka en biljett. Tack. Nu över till något helt annat. Och det är sista dikten jag tänker köra här. Och den är tillägnad min mormor. De första dikterna jag körde var med i min diktsamling Kramabstinens som Magnus nämnde. Och temat är närhet och distans. Och den här diktsamlingen kom ju till då under pandemin som ni kanske förstår. Och några av de här dikterna i samlingen handlar också om min mormor. Men det var så roligt att skriva om min mormor så hon kommer få en helt egen diktsamling som kommer nästa år. Men det är lite smakprov på mormor i den här boken. Och jag och min mormor, på tal om närhet och distans. Alltså rent fysiskt var vi väldigt nära för jag spenderade en stor del av min barndom hos henne. För jag gick inte på dagis som det hette då. Jag gick inte på fritids utan jag gick till min mormor. Men rent så här mentalt så fanns det en stor distans. Vi hade många konflikter, inte minst om mitt utseende. Och jag tyckte att det var väldigt jobbigt. Men så här i efterhand har jag ju förstått att de här konflikterna berodde väldigt mycket på att vi har olika klassbakgrund. Att för henne var det väldigt viktigt att vara hel och ren och prydlig för hon hade vuxit upp i fattigdom. Och då var man tvungen att dölja den där fattigdomen genom att se så hel och ren ut som möjligt. Och så när jag kom till henne med mina trasiga jeans och mitt färgade hår så stack ju det i ögonen på henne. Men det förstod jag inte då.
På mormors nattygsbord stod det en jordglob där Sovjetunionen fortfarande var ett land och Tyskland uppdelat i öst och väst. De upphöjda kontinenterna lös i mörkret, men mormors världsbild var platt. Hon sa, ta med sås, det är gott. Jag ville ha min potatis obefläckad, men i hennes värld gällde min smak, din smak är allas smak. På hennes kryddhylla fanns bara salt och peppar, kanel och kardemumma till bullarna. För henne var det en höjdpunkt när jag kom på middag. För mig en hållpunkt mellan skoldagens slut och folkölsfesten på myggans plats. Hon sa, ta med sås, det är gott. Jag tog en tesked, svalde en smörklump och en kärlek jag inte kunde besvara. Jag bokade en biljett. 12 timmar till Bangkok utan mellanlandning. Mormor sa, käre tid, ett flygplan kan inte vara i luften så länge. Hon trodde inte på statistik. Att risken var större att bli påkörd av en epatraktor än att stötta i bengaliska viken. Men på natten snurrade jordgloben och mormor fiskade främmande ord i världshaven, bytte skvaller med hemmafruar i Buenos Aires, smakade sötsur sås i Kina. Men på dagtid gällde min smak, din smak är allas smak. Mormor läste lokalsidorna i Smålands dagblad och recepten i Allers veckotidning. Jag skrev en roman om första fyllan och fumlandet innanför andras underkläder. Det får inte plats så många fula ord i en och samma bok, sa mormor. Jordgloben snurrade och världshaven rann över kanten. Mormor, du berättade aldrig hur det var att växa upp som ensam flicka bland 8 bröder och flytta från gård till gård. Mormor, du berättade aldrig hur det var. Men jag kunde ha frågat och gjort vår värld större. Tusen tack Tranås och resten av Sverige och världen. Stort tack Louise. Nu ska Arne Johansson läsa. Eller Arne Jonsson är det såklart. Arne Jonsson växte upp i östra Småland i trakten kring Nybro. Och sedan mitten av 70-talet bosatt i Lindesberg, några mil norr om Örebro. Han debuterade som poet med diktsamling Förvandlingar, vilket föddes ytterligare 10-tal diktsamlingar och en essäbok. Och nu i vår har en ny bok kommit ut som heter Zootrop. Så välkommen upp på scenen, Arne. Tack. Väldigt
Väldigt roligt och väldigt fascinerande att vara här i Tranås efter att ha fått en grundlig rundvandring i staden tidigare på dagen, så är det skönt att vara här också och läsa och träffa er och så. Jag ska läsa ur den här boken Zootrop, ett antal dikter. Det här är inte mitt, men jag lånar den plats min kropp behöver. Sång och kvitter från grenar, tak och antenner, en mättnad i luften. En flock småfåglar letar insekter, larver, frön på tegelpannorna. En gäll melodi letar sig fram mellan väggarna, skrammel från burkar och bestick, vatten skvalar, en kvinna och ett barn pratar med varandra. Morgon blir förmiddag. Läser om stater utan hänsyn, men de går inte att förstå. Nya kläder hängs på tork, sakta lämnar fukten fibrerna. Jag är vid fönstret. Det är öppet mot gården och staden. Synen är samtidigt känslig och brutal. Ser hur ett gammalt tak svävar alldeles intill en rå betongvägg. Melodin ljuder igen. En vindfläkt rör byxorna på tågställningen, klang av klockor. Det flyter in i skriften, handens rörelse, mamman och dottern på terrassen. Och det är ändå inte allt. Också de gula, gröna, röda färgerna, de snidade strävorna som stödjer takfoten, rören, kablarna, ornamenten och lagningarna i putsen. Vindens mildhet, hur den kommer mellan husen. Gästerna på kaféet är högljudda. TVn i fönstret visar en film om vedergällning. Jag försöker minnas natten, hemsökt av gestalter, talrika som trädens blad, fåglarna på taket, rörelserna och det stillastående. Berget reser sig högt över oceanen och hamnen med fartyg och lyftkranar. Hundarna vid portar och sopor. Marknaden. Gatorna slingrar med bemålade hus. Hundar likgiltiga i förmiddagens sol. Bilar, kvinnor och män med bördor. Och luften än högre. Vi trängs i hans rum och har ändå rymd. Dag av blod och luft. Minnen av kollektivt medvetande och privat tänkande tvinnas samman. Försöker läsa språket jag inte förstår, men känner släktskap som är många, det döda, det levande. Eftermiddag. Barn gråter. Studenter diskuterar över borden. Palmerna står vakt vid avenyn, kyssar till farväl. Jag väntar besked. Tåg, station, ett ögonkast från en främmande. Mindes smärtan i att vända sig bort och avhända det ingen kan veta. Om natten reser sig den som härskar över allt. Ögon av lapis lazuli, tunga av rubin, tigande likt de som letar bland avskrädet. Det äldre huset tvärs över gatan. Smutsgrå ytterväggar, tomma rum, solen gnistrar i glas och metall, gör reflexer på min vägg. Gång på gång ger kroppen efter för sorg. Det är utan vilja, sker utan avsikt. En man sitter på trottoaren vid busshållplatsen. Bredvid honom bolmar ånga värmande ur manhålet. Sveper mjukt in honom i sitt elements egenskaper. Jag går vidare. Låter mig gå upp i hopen längs gatan, in i och ut ur affärer, torg, marknader, oförutsägbar för den som inte känner mig. Låter tankar, drömmar skingras och återkomma. Sirener tjuter och skäller, rop, någon öser förbannelser över mig och varenda jävel. Öppnar rum, ingen ser, alla har samma.
En man i svart hjälm kopplar ännu en tråd till det stora nätet. Han håller en rulle i handen, måttar och kastar upp den bland de andra kablarna. Den faller ner och han drar den vidare. Träden och stolparna stöder strömmarna av signaler, oändliga i antal. I templet sitter buddorna på rad, den ena större än den andra, glänsande i röd koppar. Gåvor översållar deras altare. Rökelse, blommor, bananer, pengar, öl, kakor, vad som finns att ge. Jag har inga böner, ser inget slut, ingen början. Blodet bär kaffets sötma genom kroppen. Synen klarnar och jag blir lugn. Lyssnar på dem som talar. Jag förstår ingenting, men älskandes tal är inte för andra. Känner ingens namn, ingen känner mitt. Låt mig bara fortsätta. Jag går. Gatan öppnar sig framför mig, sluter sig bakom. Solen är stark, silar genom grenverk och i springor mellan markiser och tak, skuggor. Ljuset är ljus, ljuden är ljud, bryts till glittrande skärvor. Jag går i trängseln, ensamheten löser mig, jag är ingenting, ingenting är i mig. Också när jag var barn var jag samma som det omkring mig. Det som nu töms var fyllt. Det som nu fylls var tömt. Det som säljer saker ropar, sång strömmar ur högtalarna. Det som sett mig ska glömma. Skuggan ska djupna. Svalkande vind vid sjön. Kan ett vatten drömma? Föreställer mig hur dagens ljus tagits upp av dess mörker. Svävning. Jag är långt borta från det som är mitt. Men tänker ständigt på små byar och samhällen. Städer som lyser stillsamt i nätterna. Har suttit i lägenheter. Överlämnad åt allt jag inte ville ha. Drömde om dig. Trafiken är en ström. En bild. Och det som är, det som kör förbi, rörelsernas skönhet, var stunds beslut, gnistrande närvända som kopplar från till växlingar mellan sant, falskt, ser dig, ser inte, drömmen säger ingenting. Luften är fuktig. Dimma höljer de högsta våningarna. Trädens grönska renas och lyser i många nyanser. En kopp filtrerat kaffe på övre våningen i ett gammalt hus. Balkongen hängnas av träd och krukväxter. Hörde vatten droppa i natt. Fåglarna var tidiga. Drömmar reser sig långt borta. Höga och smala, likt husen fästade i gator och gränder. Bladverk vajar i vinden, glömmer motorerna, rymden mellan oss doftar svett, tobak, maskinolja, kryddor. Arbetet är synligt, har ingenting att dölja, visar ingenting, ser, någons ögon ser på mig. Signaler strömmar mot oss, genom oss, från det som en gång var den enda rörelsen. Jag trodde länge att detta saknade betydelse. Att det som var det minsta var utan mening. Åren går. Ett brev jag har i min hand är en viskning från mycket långt borta. Ingen av oss drömmer mer. Snöflingorna yr,
Kylan, värmen pendlar fram och åter. Vattnet rinner, fryser. Och så, som i pendlande rörelser, minns vi alltid som gått. Vinter, sommar, tänker oss de som rört oss. Vi har störts inne i det minsta. Och detta är nu. All tid är för alltid nu. I minnet, i rörelsen, och det strömmar. Tack ska ni ha. Tack Arne. Och nu har vi Magnus Wilmar Olsson. Magnus Wilmar Olsson är poet, litteraturkritiker, essayist, översättare och har skrivit 11 diktsamlingar, 5 essäböcker och 2 böcker med berättelser och är aktuell med Inget är alltid för sent. Välkommen upp Magnus. Det heter ju samma sak, så det borde ju vara lika långa. Ja, ungefär. Kan det vara sådär? Det låter jättebra ut. Hej! Vad kul att få vara här. Jag känner mig lite blyg, måste jag medge. Det är faktiskt, jag tror nästan att det är första gången jag läser den här boken som kom för ett år sedan. Så här med publik på riktigt. Och det, ja, den situationen har vi ju alla. Men den kom och jag var så jävla taggad. Jag tänkte, fan, jag ska ut och läsa. Den kom bara några månader senare i spansk översättning. Och jag hade liksom, jag skulle läsa i Madrid och Zaragoza och Sevilla. Där i april, maj och bara allting bara ställdes in. Men nu känns det fantastiskt att få vara här. Jag ska läsa några dikter ur den första sviten. Första delen. Det är liksom en svit. Så att det är otroligt artigt och fint att ni applåderar efter varje dikt. Men det behöver ni inte med de här. För att de hänger liksom ihop. Så man kan applådera på slutet bara. Den första heter Irae Rabidus. Det var i raseriets tid. Ilska las till ilska tills den rann som kära ut ur alla samhällskroppens öppningar. De orättfärdigt undertryckta, de icke-mänskliggjorda, de som spilt sitt liv för ingenting och låg som rutten frukt i sina vätskor obegravda. Lägg till att alla tillägg, alla, la sig parataktiskt vid varandra utan motstånd. Lägg till att ingen längre kunde tänka sig som del av något okänt helt. Magnus. Har platsen där du grävde ned din enda skatt förlorats? Kan människorna du har älskat faktiskt inte längre väcka lycka i dig? Vad är det för sjukdom, Magnus, som har drabbat dig som vinden ekarna på berget? Raseriet var det väl. Det tysta hatet hade runnit över. De förbigångna, de förtrampade, de orättfärdigt undertryckta. När du sen gick ut på höjden i novembernatt. Den pre-aurora ljuset. Alla blommorna låg söndertrampade på marken. Du lät handen långsamt smeka bröstet, magen, könet, låret. Vad händer nu? Att frihet från stod fram som enda frihetshandling. Att återstoden inte längre lovade försvinnande. Att döden inte längre avgav löfte. Var därav du en del av raseriet?
var därav du en del av det som raseriet sönderslet. Gemetzel 2. Det var rått. Det luktade fiskauktion. De som gick främst höll ansiktsuttrycken framför sig som långsköldar, högar av pronomen som utspottade fröskal i annars tomma askkoppar. Vi är skyddslösa nu, kan inte tänka oss själva. Dig, ja just du, sweetheart, vars könsdelar den här dikten prövar att slingra sin slöa tunga kring. Grammatiken är la révolution du langage, mis sangre. Se då hur deras spensliga händer mular kamraternas nyss så segervisa vissa nunor i svarta myllan. Den tiden var det, och inom mig växte ett hat som väl djupast sett bara försökte täcka över det faktum att jag kände döden närma sig i sin vaderade kortisonuniform. Du som inte längre lyssnar på såna som mig. Jag vet om dig sådant jag inte ens kan uttrycka för mig själv. Det gör mig ont att se dig kämpa för att komma fram. Fastän sanningen ligger som en trasig leksak i pölen av blod. Nej, för fan. Av smutsigt vatten? Nej. Av framtid väl? Mm. Av framtiden i oss. If I were a boy-ish. Det var svart. Det var glans. Som kajal. Det var innerlig skit. Något föll av, stora sjok som av brännskadad hud, som av skal efter skal. Rätten att begära, sa ni. Makt, ja. Njutning också, väl. Ja, kanske det, och sanningsprivilegiet. Den fanan, ja. Ni sa sofist, ni sa pervers, ni sa strukturens dräng, ni sa ullalala, ullalala, där ni gick fram. Du då? Jag? Jag kommer väl till mötes? Mm. Med framskjutna höfter, axlarna bak, mina klackar slog gatstenen kantig, ett vapen, en gif, en mim, din gris, du ska nosa den ren på doften av skam, kretin, heideggerian, fascistan, lupna hög av skit. Penetrera mig med din handskklädda fingrar rakt in i det mänskligaste jag har tills du lär dig. Lär mig vad, Madre Dios? Lär mig vad? Lär dig välja dina ord när du talar om frihet. Lär dig det. Att äppelplockarna aldrig någonsin kan nå mig. Nytt liv. Andra regler bara. Nytt liv. Vilket jävla liv. Äppelplockarlivet är. Det du så självklart, grabben, trodde var ditt. Tack. Gemetzel 3. Den här är ett litet... Jag, när jag skrivit den här boken bland annat så har jag översatt Sapfos poesi. Så att det är mycket som jag märker kommer därifrån. Och den här har ett motto, ett litet fragment av Sapfos som heter... Potnia Aos. Och Potnia betyder på grekiska härskarinna. Och Aos är Sapfos dialekt, var aioliska. Och den, det är Eos, alltså gryningen. Så härskarinna, gryning.
Den friska luften läckte oljig sand. Slemhinnor svullnade, droppande ögon nosar kön. Asfixia, du gnällde i din grop. Begravningsgropen skällde lamt. Den gula dagen drog dig som en tråd på nålen genom ögonblickens rad. Vad finns utöver det som är? Varat bortom existensen. Dröm då att du likt grälmakaren står vid kanten och känner att din värld fortfar invid de andras inte. Att du existerar finns. Se upp mot den svavelgula himlen. Harkla ditt slem. Spotta och sjung. O, hur härlig jorden. O, hur härlig. Hosianna, Hosia, Hosia. Hur truten fylls av sand. Så tystna, vänd blicken uppåt, slut ögonen och se. Aurora, eller hur? Eos, rosenfingrar, gryningshärskarinnan. Ligg, lägg dig ned, din hund, och dö. Då ska jag läsa en sista dikt som är sista dikten i den här sviten. Jag ska läsa två, får jag det? Den första heter det är en Sappho-dikt igen. Den där Sappho-översättningen kommer förresten i januari på Ordfront. Det här är en liten Sappho-dikt. Den vikt Sappho lägger vid knäna. Hur dess leder löses. Hur de gjort kalvs kvicka tråder i dansen. Hur de inte bär när skälvningen, darret, skakningen sätter in. Magnus. Inte stort mer än ett löv. På aspkvist är du väl med en bön på dina spastiskt ryckande läppar. Slut stormen. Tror du döden bryr sig om dina knän, din idiot? Din kärlek, dina erotiska kärlek, kräldjurs styng. Dess kyss är rå och köttig. Slamsor bara blir det kvar av kinden. Dina läppar hänger som trasiga remsor. Tungan en blodig stump. Längtar du till den svarta jorden? Gråt. Nej, gråt inte, lilla kid. Din moders spene. Väl, ack. Och så till sist då. Två knotiga nikotingula fingrar pressar du in i munhålan. Griper om min trötta gråa tunga som vore den en nysnarad sparv. Och jag känner denna underliga lycka. Det ska ju mycket mer till för att tysta en sån som mig, som du vet. Och du märka mig med brännjärnet också. Rycka ut mina hörntänder. Kyssa mig med din äckliga mun medan du kramar mina testiklar. I mig göms inget guld.
Allt jag har att säga kan sägas med saliv, skit, sekret och blod. Jag bär inte döden som ett smycke, inte fattigdomen. Ja, räta på dig nu, just det. Lösgör den långa kniven från bältet. Vänd spetsen mot din magra buk och tryck in. Smärtan ska bränna dig ren, ditt as. Och jag ska bära dig som en far bär sin drunknade unge till den nygrävda graven. Tack. Tack så bra, Magnus. Nu tar vi 10 minuter paus för de som vill köpa någonting i baren. Och sen är vi tillbaka om 10 minuter här och till del 2. Hela sanningen är att jag...
Thank you.
Välkomna tillbaka till Transatte Fringe och den svenska scenen ikväll. Och nästa poet är Jesper Lundby som kommer från Norrköping och är aktuell med sin fjärde diktsamling Här där jordklotet börjar, som han publicerar i som en dikt om dagen från den 28 augusti till den 15 december. En dikt i taget, en dikt om dagen. Boken går att få gratis digitalt, hör med Jesper, genom att prenumerera på den. 2020 släppte Smaka Doll diktsamlingen Framtida marknadsföring. Jesper är även pedagog, fritidsledare och lär ut skrivande framförallt till ungdomar. Välkommen till scenen, Jesper. En dag ska du klyva himlen med din yxa för att se vad som finns bakom. Du ska bära ut allt, bygga en stor skrothög, tända på och se den brinna. Du ska hitta en sjö som bara är din. Och du ska ha allt på papper. Du ska resa ditt hus på egen plats, högt och luftigt, ur ditt eget huvud som du vill ha det. Skapa livet med dina händer. Om det rasar ska du resa dig ur ruinerna. Och du ska driva ut de där vampyrerna, jävla råttorna. Sticka kniven i dem, jaga dem eld, du ska döda de där jävlarna. Och du ska bära ditt barn genom dimmorna, genom det höga gräset. Och det finns så mycket du ska känna och veta som du inte vet nu, som du ännu har framför dig. Du ska begrava jointaskan, du ska ge bort den sista påsen pant till någon som behöver den. Och du ska låta dig gå sönder. Du ska säga hur det känns utan att räkna på kostnaden. Du ska ta bilen och bara köra förbi dem. Och du ska komma ut på andra sidan väggen. Du ska inte tro det blir sommar, så du ska göra så blommorna blommar. Och du ska fånga så många soluppgångar. Och det finns så mycket som du ska känna och veta som du inte vet nu, som du ännu har framför dig. Tack. Hej alla vuxna och barn i lokalen. Ja, jag heter som sagt Jesper Lundby och jag härstammar norrifrån, en ödemark som heter Norrköping. Och som sagt så har jag som jag läste nu och de jag kommer läsa ikväll kommer ifrån min diktsamling Här där jordklotet börjar. Och om ni vill ha den så ger jag bort den gratis. Så det är bara att säga till mig efteråt. Nu så kommer jag läsa tre lite kortare dikter. Och nästa har också en väldigt kort titel. Det är den första i diktsamlingen. Som jag har valt att kalla för Hej. Morgonen krossar sitt hjärta med regn, sommarens glöd. En femåring i gul regnrock samlar upp regnet i en rosa plastmugg. När var arbete någonsin något annat än en meningslös motorväg? Jag ska sitta stilla här tills tiden dör. Nästa dikt, den kallar jag för Ungdom.
Ljudet av rostiga godståg genom rymden. Flyg över ett taggtrådstängsel. Upp för en brandtrappa. In genom ett fönster. Lukten av sprayfärg och nya spännande brott. Tack så jättemycket. Vad fina ni är. Den här dikten heter Ändå ringde jag inte. Och jag längtade så efter pappas röst. Att allt skulle vara självklart. Hans sätt att göra inget speciellt. Att sitta i soffan och ta upp en gitarr. Ändå ringde jag inte. Nästa dikt skulle jag vilja tillägna alla som har en diagnos och alla som har jobbat i skolan. Lilla vän, hur många gånger har du krossats? Så många gånger jag sett dig gå sönder, stått bredvid och sett slagen, skriken. Tårarna, skrapsåren, knytnävar, naglar. En sprucken fönsterruta. En näve grus i frökens ansikte. Stått bredvid, sett dig utskälld. Utkastad i korridoren. Fasthållen. Nedbrottad. Jag har själv hållit fast dig. Och kastat ut dig. För att skydda de andra. Jag har gått hem med dina tårar i mig. Du har hållit mig vaken. Jag har drömt om dig. Din smärta har gjort ont i mig. Jag har sett de andra barnen sätta igång dig. För de vet vad som händer. Och att vad som än händer bär du alltid skulden. Hur många gånger kan ett barn krossas? Alla krav vi vuxna visste att du aldrig hade en chans att leva upp till. Tack så jättemycket. Jag ber om ursäkt, men den fortsätter lite till. Jag har sett dig straffas för att du föddes under fel stjärna. Ur fel mamma. Jag såg de vuxna byta blickar när du kom in. Själva ditt namn har blivit tillsägelse. Sagt med ilsken röst. Du är ett problem. Men du hör oss inte längre. Tillsägelserna är som luften. Finns alltid runt omkring. En människa är mycket elastisk. Jag har sett dig vända din svaghet till din enda styrka. De andras rädsla. En ömtålig paradox på två små ben som inte längre kan bära tyngden av någon annans blick. Jag ser dig formas. Ser dig hårdna. För att överleva måste du bli immun. Ogenomtränglig mot all den skuld vi kastar på dig. Du var den som behövde skyddas. Och jag vet vilka som väntar på dig. De enda som vill ha dig. De äldre ser sig själva för de var som du när de var små. Lilla vän, jag har sett dig. Hur varje slagsmål och spottloska, varje explosion, blåmärke och flygande stol för dig längre och längre bort från mänskligheten. Så går hela veckan, alla terminer och år. I min dröm sitter vi ute i skogen, täljer grillpinnar tillsammans, bygger en koja, gör upp en eld och grillar korv. Tack. Nu tog den slut på riktigt. Yes, now we have come to the international part of my performance. I understood that
that this is an international festival with an international audience. So I, with my very crap English, translated some poems. And they are really short. They are so short that they don't even have a title. So I'll just say, I'll just do like this. This means it's first poem, second, third, so forth. So, you know, but it's different poems, okay? Do you want to marry me? Please press 2. Are you also thinking of some shit you should have said when a relationship ended 5 years ago? Please press 2. Hi, you look like you need vacation. Are you stupid? Please press 2. Hi, you look like I need vacation. Oh, of course, there's only 5 fingers. Forgot about it. Okay, 6. Are you also waiting for the perfect combination of mindfulness and socialism? Please press 2. 7. Life is like a bag of potato crisps. Unfortunately, it ends. And that was the end of my international performance. Nu fortsätter, tack så mycket. Nu fortsätter mitt nationella uppträdande. Den här dikten så skulle jag vilja tillägna alla kulturarbetare som har sökt projektpengar. Den heter Vargtomten. Hungrig som en varg. Magen morrar och mullrar efter pengar. Jag säljer drömmar, bilder, skuggor till dessa blodfattiga tjänstemän. Jag snor deras önskelista, värdegrund, skriver av. Ut och in och vänder, kommer tillbaks med mina julklappar av dimma. Ett nytt projekt. Knacka på. Morrar. Finns det några snälla barn? Eller är alla här inne lika smutsiga som jag? Vildsvinen. Hur många dikter kan jag skriva om björkarna som dansar och svänger och svajar, om vågorna av vind genom björklöv som glittrar och darrar? Hur många dikter kan jag skriva om ormbunkarnas gröna lugn? Hur många dikter kan jag skriva om färgerna på trollsländernas vingar? Hur många dikter om min favorittals skrovliga hud, det starka, knotiga armar och dess högresta hjärta av flytande bärnsten? Hur många dikter kan jag skriva om min älsklingshänder och vackra näsa? Hur många dikter kan jag skriva om sparvarnas osynliga bergdalbanor upp och ner genom vindarna? Och hur många former gömda i träet kan mina händer hitta? Hur många drömmar kan jag drömma genom Anais Nins dagböcker? Och hur många månader kan jag sitta med en kopp kaffe på min polare Samys trapp? Vildsvinen plöjer genom ormbunkarnas skugga, genom dikerna och fälten, tunga svarta kroppar av tjock svart päls, svänger sina våta trynen, gräver och vädrar.
Yes, och kvällens allra sista skulle jag vilja tillägna arrangörerna av At the Fringe och alla andra poesiscener i alla andra städer faktiskt. Och alla som jobbar med skapande, skrivande, kreativt skrivande i skolan eller vad som helst. Alltså som på något vis håller någon typ av poesiscen levande och igång och också hjälper upp och lyfter upp och ser till att andra, att det föds nya poeter helt enkelt. Och den handlar om pedagogik, den med. Jag kallar den för den nya läroplanen. Lär barnen sitta tysta. Passa tider. Sitta still. Plugga till prov. Jaga betyg. De har chans att få ett jobb. Lär barnen poesi och de har chans att överleva. Tack. Stort tack Jesper. Nästa poet är Camilla Mollung som kommer från Eda i Värmland och bor i Norrhammar. Hon studerar konst i Oslo och textillärare i Göteborg och kreativt skrivande på Linnéuniversitetet. Hon var med och grundade Jönköpings litteraturhus mellan 2018 och 2020. Och i december, förhoppningsvis i december, kommer hennes debutbok Wittgensteins brorsas högra hand. Välkommen på scenen. Så, nu tror jag att den sitter rätt bra där. Ja, jag har min bakgrund i bildkonsten, så jag sätter gärna titlar på mina dikter också. Den första dikten jag ska läsa är inledningsdikten i den här diktsamlingen som jag debuterar med nästa år, året då jag fyller 50. Och den heter Tyngd. På min barndoms frusna sjö har man ställt museer, katedraler, stora män, kolonner, mytologier, en jävla massa biblar. Ännu fler namn, fraser och citat. Där under isen, i skuggan, speglar sig livet med grodynglens svansar vispande mot huden. Alla de här dikterna kan jag säga har tillkommit under två lite längre perioder där jag har skrivit en dikt varje dag, och första perioden startade för ungefär ett år sedan. I vissa av dikterna så ser man spår av det som jag läste, för då läste jag tre diktsamlingar samtidigt som jag skrev. Och i den här så kan man se ett sånt spår möjligen. Är det lite rundgång eller? Nej. Vad kommer det sig av? Nu, där hamnade vi rätt. Den här kan bära spår, eller den bär spår av andra poeter. Den heter Skatans sjal. Och den tillkom under en semestervistelse i början av sommaren. Skatans sjal. Tunga tjurpungar. Körer av flugor, skärtlösa skatungar, vidsträckta hällar i vatten,
mjukt garn mot handhud, på fingrar. En katt som aldrig dyker upp. Färgerna från vallmon, lönnen och den ännu majgröna boken. Stenbrottet ljust grönaktigt grått här utanför. Idag läser jag ur Hallonröd om en papegoja, död ej rutten. Jag ser en frände bland ceris och poesigrott. Påfågeln levande ej lever. Ett gulnat havrax har trasslat sig in bland skatungens ben, vingar, fjädrar. En liten köttklump av värme skuttar längs vägkanten, väntar sig inte en katt som dyker upp. Jag stickar en sjal som skatan. Svart, vitt, blått, grönt. Den rosa huden. Maskorna fogas till varandra. Löper fram och tillbaka. Alls icke som orden. Sen kommer några pappadikter, kan vi säga. Olika fäder. Och den första heter Resiliens, och det är även den som har gett namn åt den här diktsamlingen som kommer lite längre fram. Resiliens. Wittgensteins brorsa var konsertpianist efter att han förlorat höger hand i kriget. Efter att Ludwig sagt: det enda som återstår är väl att ta livet av sig nu. När fyraåringen öppnar julklappar sitter den äldste och talar högljutt om sina små miniatyrer. Tar till och med upp dem ur fickan. Hitler, Stalin, Goebbels och Mussolini. Göring finns som dublett. Vi spelar geni på juldagen och får veta att kattens blod gör virvlar i mellangärdet. Det är så den spinner. Den äldste tittar på mina nya örhängen. Är de inte tunga? Drar de inte ner örsnibbarna? Jag funderar på om julgröten var laktosfri. Och svarar honom att jag lyssnar gärna på Keith Jarrett. Och nästa dikt heter Alla våra skåp. Jag har en hel kyrkogård i min garderob, sa mannen framför mig tröstande, efter att jag nämnt något om min ena dotters far. Att försöka hantera män som ljuger är inga lik i min garderob. Inte heller lever de i min garderob. Garderobslik är av ett slag som man själv måste döda. Som det mesta i garderoben. Skit i blå skåp, sexuella utsvävningar, oönskade avkommor. Och vems är skammen och vem är den rättfärdiga? Jag samlar på miniatyrer, det ligger ju i släkten. Jag har små ringblommor, ekorrar, pyttesmå kottar, blåbärsris och myrstackar. Jag förvarar dem i ett skåp tills barnen kan slänga dem när jag är död. Deras fäder samlar inte på något. Det är fult att samla. Ja, då kommer det en till pappadikt som heter Fädren. Spenhorn, säger den minsta. Ta på dig dina spenhorn. Jag tar på mig behorn. Mellan hittepå och lyrik
det någon menade att säga. Deras pappa sa att han kunde tänka sig i Köpenhamn. Socialsekreteraren protesterade. Faderskapsattesten, en sån man måste skriva på, skriva under om man bara har en kuk att komma med. Det någon menade att skriva, det skrivna kan aldrig vara verkligt, det verkliga går inte att läsa. Hennes far, isolerad, han är död, ligger här borta, så att han inte smittar andra, så att han inte planerar en rymning. Jag tar på mig mina spenhorn. Tack. Och så har vi en sista här då, som heter Jag tvättar aldrig mina fönster. Det är faktiskt sant, men det behöver inte säga till någon. I mörkret är mossan grå och stigen tydligare. I mörkret ser jag vart vi är på väg. Det är samma stig dag som natt. Imorgon vet jag vart jag är på väg. Även om det ljusgröna blåbärsriset försöker distrahera mig längs kanterna. Imorgon går jag nyktert genom skogen, hör fåglarna sjunga. Som om de inte visste vart de är på väg. När det blir riktigt mörkt söker de sig till ljusare platser och fortsätter lik förbannat sjunga om att de inte vet vart de är på väg. Jag tvättar aldrig mina fönster. Jag tvättar aldrig mina speglar. Gör aldrig rent ytan på bassängen. Trampar alltid i vattenpölar. Gör fördämningar i bäckar så att de ska grumlas. Av stillastående dy. Bara så kan vi veta vart vi är på väg. Tack. Tack så bra, Camilla. Nu kommer till kvällens sista poet som är Gunnar Källström. Gunnar Källström har i drygt 30 år verkat som visartist, givit ut 9 skivor i eget namn, skrivit 3 diktsamlingar, 1 novellsamling samt 2 romaner. Och nu är han aktuell som verksamhetsledare på Jönköpings litteraturhus sedan augusti. Välkommen upp, Gunnar. Du är ju lång där. Nej, det ska nog gå bra. Du Milde, vilken härlig kväll och vilka underbara poeter och vilken ljuvlig publik, va? Att få vara här i Tranås är för mig en stor ära. Och det är så roligt också att som gammal vispoet få vara en del av Jönköpings litteraturhus. För visorna, det är verkligen mitt universitet och jag älskar det, va. Så därför så ska jag nu försöka att återge en visa här i huvudet.